En målning kan se ut så här, finstämd och vilsam. Men den kan också se ut så här, vild och spännande. Gustav Adolf Nilsson gjorde målningen så här, med olika flak och ytor av verkligheten. Hur man får bilden att se ut beror ju lite grann på vilka glasögon man sätter på sig. Vad man väljer att se och vad man väljer att inte se av verkligheten. Titta på vår lilla åbild här igen. Kan jag prova olika glasögon på denna bilden och göra olika analyser av vad jag kan se? Kanske en finstämd eller en expressiv eller en analytisk bild. Den finstämda med bara lite fina toner à la Brusewitz. Hur skulle det bli om jag provade och målade på det här sättet? Jag gör ett litet försök. Det gäller att ta det försiktigt och måla lugnt. Bara precis ange tonerna och bygga upp bilden tålmodigt. Det är inte riktigt mitt sätt att måla. Jag får se om jag har tålamod att härda ut och göra det på det här sättet hela vägen. Jag har en tendens att vara lite mer expressiv och lite mer djärv i mitt sätt att måla. Men här gäller det att man håller tungan lite rätt i mun och inte har för bråttom. Och har en finstämd färgskala. Låter tonerna och det andra arbeta lugnt och sansat. Man bygger liksom upp bilden långsamt och genomtänkt. Här gäller det att börja med de ljusa och lätta tonerna först. De mörkare tonerna kommer in sen. Jag hade tänkt att jag skulle ha det mest detaljerat och färdigmålat i mitten. Och så skulle jag tona ut lite mera ljust i kanterna. Ah, det här tar för lång tid. Nu kör vi lite snabbare tempo på det hela. Ja, nu börjar det likna något. Jag kör lite stillbilder här så ni kan se hur det byggs på allt det som. Och få lite koncentration och lite sånt. Men ändå hålla det vita i kanten. Ja, någonting på det här viset kanske. Blev kanske lite tyngre och lite skarpare än en Brusewitz-målning. Som var mitt stilideal. Ni tittar här. Men det är klart. Jag har min egen stil. Och min egen stil är ju betydligt mer expressiv. Så att det här liknar ju mig mera. Och då kan vi se hur jag skulle gjort om jag målade lite mer expressivt. Då får ju vattnet komma mer till sin rätt. Så ett sätt att göra detta är ju att blöta en stor yta. Det här med vatten.
Sen när jag har hunnit att blöta den här ytan som då ska bli lite vått i vått känsla, då kan jag liksom släppa in färgen och låta den då sprida sig och flöda lite som den vill. Då kan vi göra så. Och så släpper vi in det mörkare där i de partier där vi vill att det ska vara mörkare. Och låter det sakta flyta ut och bygga upp. Och där lägger jag ut mycket mera fritt grundtonerna och låter dem liksom bli ett atmosfärlager som jag har pratat om förut. När man har gjort atmosfärlagret och så ger man på nytt lager och så låter med lagom torkpauser emellan. Och för mig så går det mycket snabbare att måla på det här sättet. Det ger ju på sätt och vis lite mera kraft. Det tappar kanske subtiliteten, men det ger ju en lite kraftfullare och mera omedelbart intryck. Men ni ser, det kommer sig sakta men säkert. Ja, låt oss köra detta lite fortare också. Ja, vi får se hur det här utvecklar sig. Så, en stor stam där. Och sen kommer det här med speglingarna. Sen kan man liksom bygga upp den mörkare bakgrunden. Och här gäller det att man kanske lite försiktigt kan spara ut en liten ljusstrimma där stammen är belyst, som ni ser på en höger. Lägga på lite extra svärta. Och inte minst lite extra svärta på stammarna. Så. Och sen. Så där. Så kan det bli. Kanske inte lika expressivt och djärvt som min förlaga. Men ja, det får duga så. Men jag hade ju ett tredje alternativ med min motiv. Jag kan ju göra den som sagt lite mer analytiskt. Som här kan det vara speciellt användbart att använda skissblocket för att undersöka hur jag ska kunna stilisera bilden. Och då kan jag behöva använda mig av flatpenslar mycket mer. Och det är därför att jag ska bygga upp bilden i såna här stora flak. Här gäller ju att superförenkla alla ytor. Och så lite som möjligt fastna i små pilliga detaljer och sånt. Det är egentligen bara ren stiliserad kubism eller vad man nu ska, konkretism brukar det också kallas för, den här stilen. Lite kul att bygga upp det på det här sättet. Men framförallt så måste man ju sätta på sig de här speciella glasögonen. Ja, vi speedar upp det här nu också. Så det går lite fortare att se när det blir färdigt. Ja, så gäller det att analysera vilka ytor som är väsentliga. Vilka som berättar något om motivet. Och vilka som inte berättar så mycket om motivet, då kan man låta dem vara. Det är ganska kul att på något vis så här rensa upp och bara se ytor. Det är alltid ett speciellt sätt att se på motivet. Och det ger en viss frihet. Bilden blir nästan att det abstrakta hållet.
Sen gäller det att inte hålla på att göra för många ytor, utan att varje yta som man har förenklat ska ändå vara betydelsefull. Och man behöver inte fler än just de ytor som betyder någonting. Så, nu börjar det nästan bli färdigt här. Och så lägga den sista touchen på det hela. Några få stillbilder här för att visa hur jag bygger upp efter lite mer eftertanke. Så där har vi den. Den stiliserade bilden. Och här är den lite finstämda. Och här har vi den mer expressiva bilden. Tre olika glasögon. Tre olika sätt att se på ditt motiv. Här har du nu chansen att själv välja vilket seende du vill applicera på dina bilder. Varför inte prova och göra på lite olika sätt? Se om du kan välja tre olika glasögon för ett och samma motiv. Eller välj det som du tyckte var mest spännande. Kanske den här analytiska med bara ytor. Lycka till!